då var det dags. Då tar vi fram det lilla sånghäftet och sjunger första sången. Majstången vet vad den ska in. Okej. Okay. Majstången vet vad den ska in. Den ska in. Nej, vänta lite, vänta lite. Vänta lite. Det här går ju inte. There are kids here. I don't want them to hear this. Men de fattar inte det här. Majstången. Yes, jo. They go to dagis för fan. Vi kan väl spela något annat, något som ungarna gillar. Vadå? Små grodorna eller? Ja, den är kul. Små grodorna. Absolut. Va? Små grodorna. Små grodorna. Ja. Små grodorna är lustiga. Okej. Små grodorna. Men från en minut så kan väl alla kan väl göra vad fan de vill. Hej, jävlen. Ja, sjung själva era jävlar, får ni se hur kul det blir.